Yes, ja, inget ord om som sagt var situationen. Den inringade trupperna uppe i norra eller mellersta Finland är bekämpade och antingen döda eller krigsfångar. Och de som höll på att undsätta då från gränsen håller på att trycks tillbaka. I Ingermanland sker ungefär samma sak. Då trupperna trycks mot gränsen igen. Och det är bara i Livland som fienden har någon form av större erövring kvar. Men även här har våra egna trupper gått på offensiv. I och med att NATO engagerat sig så har vi ju också fått en massa förstärkningar och så. Och Sovjet inser väl att de är på väg att förlora, så att de börjar väl vara beredda på att förhandla fram en fred. Men för att de ska få som de vill så vill de ha hela Livland, och det tror jag inte Sverige kommer gå med på. Så därför så är det viktigt att vi nu jobbar hårt med att slänga fienden tillbaka över gränsen. Och situationen är ungefär samma som förra veckan. Gränserna är ungefär samma, men det är bara det att istället för att sovjetiska trupper som är på väg västerut så är det våra trupper som är på väg österut genom samma dalgångar. Och vi ligger på dem hårt här, så de håller på och försöker göra en ordnad reträtt för att kunna upprätta ställningar på andra sidan bergen här. Och det här vi kommer in då. Och för att hindra att de gör en ordnad reträtt så ska vi slå ut fiendens högkvarter i Gori. Vi ska också slå ut en järnvägsstation som för fram förstärkningar. Och vi har då tre separata mål. Vi har ett luftvärnsbatteri norr om Gori med fyra stycken luftvärnsfordon och ett ledningsfordon. Vi har järnvägsstationen och vi har stabsplatsen. Det är precis som under förra veckan, hårt tryck från jaktflyg. Så att förvänta er både fientligt flyg och eget flyg i luften. Och det är precis som förra gången att det är helt okej att skjuta ner fientligt flyg, men uppdraget går först. Vi har eget luftvärn, vi har Hawk, vi Kobeletti, står fortfarande fel där. Vad fan heter det? Kutasi. Ja, Kutasi. Och sen har vi Robot 70 vid också vid Kutasi och vid Sestafoni. Fienden har luftvärns automatkanoner och bärbart luftvärnsrobot längs hela frontavsnittet för att skydda liksom förband som finns i området. Och sen har de SA-8 OSA vid Gori och Kaspi. Och även SA-9 Strela kan förekomma. Så att det är ju IR-robotar och så OSA är ju radarstyrd. Så här ser det ut lite mer bildligt. De blå ringarna är eget luftvärn. Vi har tappat ett Hawk-batteri här vid Senaki. Vi har även tappat Bloodhound-batteriet vid Kobeletti. Det verkar inte som att de kommer online igen i närtid. Fronten är ungefär här vid Kashuri. Och det finns alltså sovjetiska förband i hela området här. Och målet är ju här nere i Gori. Så vi kommer att starta i Kobeletti idag. Flyga upp via Kutaisi. Och så flyga över det här området. Sen är det då, efter vi har passerat bergsryggen här, så är det rekommenderat att man flyger på låg höjd. Särskilt när vi kommer fram hit. För att inte göra oss till mål för luftvärn. Och här är en detaljbild över Gori.
Då har vi luftvärnsbatteriet, ligger alltså precis norr om staden i en glänta runt i skogen här. Så Enfield 1 kommer lämpligast fram här då till brytpunkt 2. Sen ligger en liten kulla här som man kan liksom gömma sig bakom när man gör en pop-up för att sen skjuta Mavericks då på de här 5 fordonen som är här. Sen kan man då åka tillbaka och ta skydd av samma kulle igen sen. Så jag ser inga problem fram till hit att undgå upptäckt så att säga. Utan det är när man gör pop-up här som man kommer att göra sig till ett mål för batteriet. Så det gäller att agera fort och göra slut på dem innan de hinner skjuta tillbaks. För oss som kör mot de andra markmålen så kommer vi följa floddalen här. Komma in till brytpunkt 2 som är våran forceringspunkt. Och Enfield 2 har ju järnvägsstationen, kommer ligga lite före Enfield 3 då. Så att ni kommer komma in, följa floden här lite grann. Sen finns det 2 broar här som kan vara bra att ha koll på. För där precis efter kommer järnvägsstationen. Det ser alltså ut så här uppifrån. Här har vi stabsområdet. Här har vi järnvägsstationen. Så här har vi en bro på land och en bro över vattnet. Här är det bara en bro. Så att de här 2 broarna ligger, ni kommer passera över ungefär här. Så vet ni att det är liksom dags att fälla här typ. För det som har stabsområdet som mål så kommer vi se ungefär från den här vinkeln. Här kan man se i dungen här så ser man ett hus som sticker ut. Och det används av staben. Så att det här området är vårt målområde. Så att vi behöver inte leta liksom längre bort eller längre fram, utan man ser det här lilla huset här, då vet man att det är målet. Och det är samma här, ser ni ju den första bron. Sen är det den andra bron här och sen så ligger en bro här inne också. Knappt synlig här på den här bilden. Och så ligger järnvägsstationen precis här bakom. Och det här är då en annan vinkel. Och här är då roster för ikväll. Så Enfield 1 har OSA-batteriet. Och ska anfalla med Robot 75. Och KB-kapsel som motmedel. K-tid ungefär 14.55. Och detta för att få en separation i tid för till Enfield 2 som då ska komma när OSA-batteriet är nedkämpat. Och sen förhoppningsvis efter att Enfield 2s bomber har briserat så kommer Enfield 3. En minut senare då 14.59 respektive 15. Radio idag, det är Enfield 1 har special 1. Enfield 2, special 2 och Enfield 3 ligger på special 3. Sen är ATC alltid AG-knappen. Stämmer inte de här uppgifterna heller. Men AG-knappen stämmer. Ja, lufthot är som vanligt. Vi landar alltså igen på Kobeletti, så vi är inte Kobeletti är olandningsbart, då har vi krysset eller vägbasen vid Kobeletti som backup. Mindre än en minut, men vi får vänta in de här ärarna. Ja.
Zon 2. Ingen verkar svara ISS, så ska infilnet lyfta igen. Svara ISS som det går. Nej, infilnet behöver inte lyfta igen. Vi är precis över målområdet. Ni skulle ändå vara för sent ute. Bomber iväg.
Airfield 3-målet är träffat från min sida. Jag sticker hemåt. Hur gick det för dig, Sugar? Airfield 3 är på väg ut. Snyggt fluget, Sugar. Du ligger ju som klistrad bakom mig. Ja, men jag ser det inte just nu. Jag får inte hålla i den. Robot! Någon sköt precis en robot från... mot dig, från den där dungen. Du, jag ligger din, nedanför dig, din klockan 2. Jag vill inte... Airfield 2-2 inbound, bana 09. Så trevligt att du kontrollerar åt oss om banan är farbar. Jag gör mitt bästa. Ja, här fick man också över till AG. Sugar radio check AG. Ja, Airfield 2-2 kan rapportera att det är lite kratrar i banan. Men det verkar ju som att det gick att starta, så det kanske går att landa också. I sådana fall så har det nog varit något bombanfall där. Ta kobylettekrysset eller vägbasen. Här uppfattat, jag tar krysset. Airfield 3-1 går till alternate krysset. Sugar, slå över till AG. Det verkar som det finns kratrar i banan. Vi behöver gå till alternate. Jag väljer att gå till krysset. Men det finns också en vägbas i området man kan landa på om det skulle vara bättre så. Men jag hoppar över till AG. Sugar har visuellt på kratrar i banan. Jag skulle bedöma att det inte går att landa på den här vägbasen, eller på den här basen just nu. Jag fick passera kobolett igår mot krysset. Jag tror det är fel bana, pengen. Ja, jag ser det nu. Det här går runt. Inne på final, men med avstånd till Airfix. Sjöver på final. Se upp för sidvinden, det verkar vara rätt kraftig vind idag. Bedömer att vinden är från höger till vänster banan, så att... Jag fixar upp det.